Då kan man dela... Där är det som finns! Inte åt mapparna! Vad är det jag åt nu? Ballongvisp? Ja! Vi skulle ju samarbeta här! Hej och välkomna ska ni vara... Vart fan är kameran? Där är kameran. Hej och välkomna ska ni vara till Agario eller agar.io. Agar. Agar, agar. Välkommen till agar.io. Agar, agar. Och för nu är Softis med oss här. Jajamän, hej. Softis på Stiva Liran. Här är Doge. Nu är det så här, va? Att folk säger så här... Men... Nej, nej! Ja. Gud vad du kör inzoomat, Whippy Dip, säger de. Ja. Ja, men nu ska jag visa här hur det ser ut när jag zoomar ut så får ni se vad skillnaden är. Hur det fan här... gör den där då? Scrollen. Det här är inzoomat. Det här är utzoomat. Och jag kan inte zooma ut med den så här. Bara så att ni vet det så vi slipper de här diskussionerna. Typ. Ja, jag har fullt utzoomat. Det har du, ja. Ja. Jag har också fullt utzoomat och det finns bara ett steg hos mig. Det är inzoomat. En. Och utzoomat. 3, 4, 5, 6, 7. Har du 6 olika 8, steg? 9. Nej, men du sköjar med min döja, eller? Har du det? 10 eller 11 steg har jag att zooma. Varför kan jag bara zooma en gång för? Vad är det för webbläsare? Chrome. Ja, det har jag också för tillfället. Jag kan bara zooma en gång. Nej, vad judda. Eller ja, eller ja, nu drar ju jag med scrollen alltså så att det blir max. Ja, men jag räknade klick. Aha, okej. Okay. Jag drog ju med scrollen så att det blev max här nu. Mm. Ja, men jag kan också räkna klick då. Ja. 1, 2, 3, 4. Okej. Okay. Det funkar också. Men gud vad lite skillnad det gjorde. Ja, inte gjorde för mig. Här är en liten Las Palmas. Vad fan gör han här? Han skulle vara ju typ Kanarier någonstans. Kommer jag bli uppäten? Jag har 108 massor. För nu var det någon som skrev i kommentarerna. Aj! Ja, varsågod. Det var någon som skrev i kommentarerna. Du måste trycka på show mass. Så jag gjorde det. Och nu ser man min massa i bollen liksom. Jaha. Ja, 125 står det där. Hur klickar man upp det? Kom igen, jag tar! Nej, okej, okay, jag fick han inte. Hur klickar man upp det? När man dör så kan man välja det i options eller i inställningar. Så du får dö helt enkelt. Ja, men jag har ju den nere i vänstra hörnet. Ja, det har jag med. Fast den är utanför webbläsaren. Jag tycker inte om det. Jag tycker det är bättre att den är mitt i bollen. För då ser man slip. Utanför webbläsaren? Det spelar... webbläsaren. Men jag spelar ju inte in med 34 gånger 100. Aj, nej, nej, det är ju... Nej. Ja, men det är ju därför folk tror att det är inzoomat. För att du inte har hela bilden med. Jag har ju hela bilden med. Ja, men det har du ju inte. Jo, då har jag. Du har inte scoret med, sorry. Nej, jag har ju inte scoret med. Så det är lite av bilden som inte är med faktiskt. Ja, precis. Men så grymt mycket utzoomat. Alltså, när jag spelar med hela webbläsaren, då blir det inte så mycket mindre. Men hur gör du då? Markerar du en bit? Jajamän. Biten, kan jag, om jag delar med nu, kan jag ta han här? Jag ska testa. Nej! Jag blev för liten! Ja, det har du hört på många gånger förut. Kom här! Kom här! Kom här! Kom här! Jag tog dig! Jag tog han i farten. Och ja, nej, ja. Det här var inte så bra. Jag hatar när man liksom är i varandra, men man vill ändå inte äta upp den för att man är för liten. nu, åh! Nej, nej, nej! Nej! Han jävla rosa panten kom och åt upp mig. Vad hade du i massa? Ja, jag hade 4 stycken typ 45-er. Ja, men det står ju när du... Det står ju score. Ja, ja, men det, nej, men alltså scoren... Om du delar dig själv och du har 100 i massa... Och du delar dem själv, då blir det 2 stycken bollar med 50 vardera. Mm. Ja, men om den ena blir uppäten, då har du bara 50 kvar. Nej! Piss! Jo. Ruska. Då har du bara 50 kvar. Men scoren blir fortfarande så att den stannar kvar på det den... Du får hela tiden mer score än fast hälften av dig dör liksom. Ja, precis. Så det blir ju bara high score på dem. Ja. Ja, så är det faktiskt. Ja, så är det. Så är det faktiskt. Vart är du så ofta? Vi ska ju samarbeta här för fan. Hur fan gör den det? Jo, hur fan gör den det? Man skickar såna här bollar på varandra så att man blir större. Money. Ja, men då... Ja, men så att man liksom så här, ja, men nu tränger vi in han här Big Sad Boob. Boob. Big Sad Boob. Vi tränger in han inte hör. Kom här nu. Jag tror jag är till vänster. Kom här nu då, algebra! Och kolla här nu! Nej! Jag sköt in mig själv i en grön kula. Nej, sprängdes du? Ja. Nej! Åh, det är nej, så tråkigt. Nej! Och så kommer de plutteliten och äter upp alla kulorna. Också. Oho! Highest mass 307 hade jag. Oh! Okej. Okay. Damn, den där vill jag ha!
307 hade jag innan jag gick och dog. Fan också, den här stolen ska hålla på att rulla utanför mattan också. Nej, jag uppätade det igen. Jag fick 57. 59 sekunder överlevde jag. Nice. Jag kommer, softies. Vart är du, softies? Ja, inte en aning. Du, kan vi inte åka ner i högra hörnet då så möts vi där? Ja. Så möts vi på tur man. Nej! Oj, jag är längst till vänster. Du försökte Bodil 40 ta mig här. Nej, det är Bodil. Jag gillar inte henne. Jag är emot vänstra väggen kan jag tala om, för den körde precis in. Jaha, men jag... Åh nej, inte äta upp mig! Jag speedar dit då. Vad bulkan Tim här. Bulkan Tim, jag tänkte på ett helt annat ord. Jaha. Jag vet jag faktiskt inte vad du menar. Nej, det var som vulkan fast... Vulkan. Vulban. Nej, softies! Nej. Okej. Okay. Du har inte... Pip! Ja, vilka hemska ord jag använder. Åh, nej, vad oren i mun jag. Nej, så hemskt går det faktiskt inte. Nej! Nej! Men det är 48 sekunder! Vet du vad jag tycker är konstigt? Nej. Att man är en webbläsare men ändå spelar den in i 50 fps. Min är kappad på 59. Den hoppar mellan 50 och 52 typ. Det är sjukt konstigt faktiskt. Men jag tror inte webbläsaren är så optimalt att spela in det kanske. Kom här nu då! Pig team då, ska vi ta honom? Vart är du någonstans, softies? Ja, jag dog ju, så nu vet jag inte vart jag är. Aha. Men kör... Nu är jag på väg till vänster i alla fall. Kör mot vänster. Ja, ah, okej. Okay. Här kommer Jormedi. Åh nej, nu blir jag upp ett snart igen. Jag är inträngd av 3-4 pers. Jormedi! Här är Big Bad... Big Sad... Nej, de samarbetar ju! Nej, det så, får man det väl inte göra? Nu är jag mot vänsterväggen. Middle Boob och Big Sad Boob, de samarbetar softies. Är du mot vänstra väggen nu? Ja. Åh nej, här kommer Good Boy. Nej! Jag splittade upp mig. Jag tryckte på fel knapp och splittade upp mig. Och precis när jag gjorde det så åt han upp min första halva. Vilken tur. Nej, det var ju tur. Jag fick ju behålla lite av mina... Okej. Okay. Att han åt upp mig. Tänk om han hade skötit ut sig på mig när jag var full. Skötit ut sig. Ja. Nu då? Jag är fortfarande upp till vänster. Jag är längst till vänster nu. Ja, det är jag med. Här kommer Please Feed Me. Okej. Okay. Nej! Nej! Vart upp äten? Jag har varit upp äten faktiskt. Ja. Här kommer engelska drottningen. Oj, här. Oj, jävlar. Vilket... Nu stavar jag fel också. Skriver du? Whippen heter jag nu. Behövde du skriva igen? Nej, jag döper om mig efter varje gång. Ofantligt korkat. Nej, vad många de var! Och en sån här hel glupp. De var all... Nu... Ät upp han! Nej! Piss! Jävel! Okej! Okay. Nej, jag menar vulva menar jag. Så fel. Vad arg man blir på det här spelet. Jag blir vansinnig. Det är en liten boll som åker på andra bollar. Det är ju som Pac-Man, men ändå blir man så förbannad. Jag satt och spelade det här om kvällen och satt och skrek här hemma och Karo bara, du, mår du bra eller? Bara, spelar du in eller? Bara, nej, du är dum i huvudet. Nej, du bara låter så. Ja. Mår du bra eller? Nej. Det gör jag nog faktiskt inte. Jag körde det här rätt hårt ett tag. Alltså ja. Timmar i sträck, men jag vart ju så förbannad. Ja, det går inte. Jag blir mer förbannad på det här än när jag sitter och stuntar i GTA faktiskt. Ja. Jag kan fejla flera timmar och jag blir inte förbannad. Nej, men liksom, du tar 10 sekunder och så får du börja om och sen är du tillbaka på samma ställe. Men här tar du fan en kvart att komma tillbaka till samma storlek igen. Ja, det gör det faktiskt. Åh, jag fick han! Och han matade mig med sig själv. Han delade sig. Och så var han för liten så jag fick hans massa. Ja. Vad dålig. Vad snäll. Det är äkta kärlek. Ja, nu var ju inte det kärlek då, utan det var han missade bara. Han var ju dålig helt enkelt. Jag åt upp en liten gubbe. En liten gubbe. Nej. Han var nog helt nyspånad tror jag. Det var han, ja. Här, nu blev jag stor igen. Åh, kolla på den här. Kolla på den här nu. Åh nej, Ariana Grande. Ariana Grande kommer här. Kolla och nu. Så kommer Apple. Kolla nu. Vad du gör. Nej, det gör du faktiskt inte. Men kolla. Är du fortfarande till vänster? Ja. Åh nej, vad stor han där var. Vad är han för färg? Grön. Okej. Okay. Han var grön, softies. Jag ser en del, de står bara still. Ja. Kan jag skjuta ut på han här, tror du? Om jag skjuter ut på han här. Ja.
där så är jag en stor grej. Nej, vad är det nej, för? Nej! Jag sköt ut på han här. Ja. Nu gör jag den. Vad är det för färg? Nej, jag sköt! Röd! Jag wastade precis 300 massa in i en sån här grön blubbe. För hur om man stor är du egentligen? Jag hade bara typ 350 eller du vet en sån här grön pigg. Ja. Man skjuter in saker i dem så flyger den vidare. Precis. Ja. Och har sönder folk. Ja, nu gjorde jag ju det. Men jag missade ju... Det var ju en för... Och äter ju fan. Här är månen och jorden. Han åt upp med softis. Och nej, nu kommer jag bli uppäten! Ha, inte än. Här agar YouTube. Han tar vi. Ja, jag tog han. Ja, det bra. Jag är efter månen här. Det gick inget bra. Åh! Oh! Booper duper. Oj, nu. Oj. Okej, okay, jag tror det var Karo som snöt. Hur går det, Rocky? Nam! Åh nej, big sad boob! Ja, ta han bara. Nej, han håller på att ta mig! Han kommer att äta mig, Whippet! Whippet! Hellre dig än mig! Tutten från helvetet! Nej! Roll. Nej, men... Ballong. Visp. Åh nej! Ariana Grande åt upp mig. Det här gjorde hon. Förbannat. Oh, jag nej. Delar mig alldeles för sent. Jag skulle dela mig för att rädda mitt skinn där. Men det jag tryck för sent. Grejen är att jag delar mig alldeles för sällan, känner jag. Ja. Alltså när man får 40 så här. Då kan du nu är jag på vänstra väggen. Då kan man dela sig för första gången. Aha. Förbannat också! Åt han upp mig. Åt han upp mig. Ja, du gjorde han. Tycker vi om det då? Nej, det var ju tråkigt. Det var inte så bra. Då kan man dela... Där är det softis! Inte åt mig! Vad är det dig åt nu? Ballongvisp? Ja! Vi skulle ju samarbeta här! Ja, men du hjälpte ju mig. Ja, det gjorde jag visserligen. Men... Samarbete betyder inte att jag ska åka in i dig automatiskt. Vad fan är det säga nu då? Det har jag helt rätt i. Jag är väntsam. Någonting med att dela. Någonting med att dela. Ja, när man har fått 40 så kan... Nej, 50 eller 40 eller 50 ska man delas första gången. Ja, okej. Okay. Då ska man ju egentligen göra det så att man får alla de småttingarna som kommer. Så att man kan växa fort liksom. Och sen nästa gång kan man dela sig igen och så igen och så igen. Men jag åker ju runt och hämtar de småplupparna tills jag blir större liksom. Ja, men och sen bara hoppas på att någon råkar åka in på mig. Eller hur? Och bara hoppas som kör in i mig. Men nu gjorde jag sånt aktivt move som förut och jag sköt in i en sån här grön grej. Åh! Och jag wastade 300 massa. Ja, det är ju... dåligt. Ja, för jag wasteade först i en och sen wasteade i den andra. Var det du som var Ass Kane? Ass Kane? Nej, jag är ballongvisp fortfarande. Alltså igen? Okej. Okay. Ja. Här Adoni Max. Kom. Nej, det kunde jag inte äta. Det är roligt att jag fick äta upp det i alla fall. Ja, det var skojigt. Det här måste ju... Åh nej, han är ofantligt stor. Han kommer skjuta ut sig på mig snart. Jag kom på att... jag har ju inzoomat i webbläsaren. Nej, ja. Det går ju att zooma ut i webbläsaren. Blir inte grejerna större då? Det vet jag inte, men de här sakerna är väldigt stora hos mig. Ja. Jag känner mig lite ensam här nu. Jag menar att grejerna blir mindre. Och nu kommer Cookie. Här står det något på kinesiska, jag vet inte riktigt, eller japanska eller koreanska eller något annat sånt. Asiatiska. Asiatiska kan man säga. Ja. Här är middelboobien. För oss är det ju ganska svårt att veta vilket av alla asiatiska språk det är. Ja, det är lika fick... svårt som åh, det är för nej! Dem varför fick jag inte om det är tyska eller svenska eller norska. Ja, det är tyska eller svenska eller norska. Nu tänker jag satsa på att få den här. Mm. Nej, det gjorde jag inte. Nu skiter vi det. Nej, och så delar jag mig så fick jag inte djävulen ändå. Nej, det gjorde du inte. Nu känner jag att, åh nej, vad är jag här nere och gör? Varför är jag här? Det var en plutteliten gubbe. Åh, softis! Ja. Och jag fick den. Han körde rätt in i mig. Rätt in i dig. Åh nej. Och nu kommer jag Ariana Grande igen. Och här kommer jorden. Jag är inte ens lägger på listan. Nej, äter upp jorden. Nej. Oh, här. Kolla nu. Nu har vi han här. Nej, piss. Jag delar på mig så in i helvete. Jag körde på en sån där boll. Grön, ja. Du ska inte köra på dem, softies. Nej, men det var inte mer. Jag trodde jag var för liten för att det skulle göra skillnad. Du måste lyssna, softies. Du ska inte köra på dem, gröna bollarna. Men jag trodde jag var för liten. Men jag var inte för liten. Du är en liten hobbit. Men jag åt upp, men jag var dubbelt så stor. För att folk råkar åka in i de där små. Jaha, okej. Okay. Så att, ja. Vad har du för massa? 525. Get fucked.
Jaha. Det var någon som hette det. Jaha. Jag trodde det var svaret på det här svaret. Nej, vad sa du? 125? 525. 525? Ja. Are you crazy? Du då? Nej! Vad har du nu då? Noll. Jag har 300. Deal with it. Åt upp mig. Han är till vänster, men han sprängde så det är typ 1 miljon små bollar där borta. För han var svinstor. Ja, då kom jag dit nu. Och nej, M4A1 är jättemånga. Oj, nu vart det uppätten igen. Han leder. Ja. Nej, M4A1 leder. Jag sa ju det. Jaha, okej. Han är... Nej, nu AK47 heter han nu. Ja, det... Nu vart nog... Nej, du vart... Ja. Nu vart... Jag tror han delar på sig som alla små bollar. Han blev nog uppäten. Nej, han lever fortfarande och är stor. Men jag tror att massa små bitar har varit uppätna av honom. Jaha, okej, okej. Åh nej, jag tittade upp mig redan. Jag är ju plutt lite, jag är bara 39. Kom här. Fuck it! Nej! Så åt han precis upp han när jag delade på mig. Vad är sköja med min döja? Vad är det här? Någon annan som åt upp han? Ja, precis när jag delade på mig för att få han. Åh, nej. Jag har ju haft ett par tusen. Jag har ju legat kom men varför har jag sån här otur med det här spelet? Jag blir så... Nu skiter jag där. Glöm nu inte... Det är ett spel. Glöm nu inte att trycka på tummen upp. Glöm heller inte att prenumerera ifall inte redan gör det. Så ses vi helt sonika i nästa avsnitt av... Ja, vi ses helt enkelt i nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Ha det gott! Hej då!